Seglingarna Magic Cup presenteras i samarbete med Magic, funktionella drycker. It's very light. If it was shifty, as shifty as it was yesterday with that much pressure, I can only imagine what it's going to be like today with no pressure. So pretty nervous. Spänningen stiger här i Båstad. Det är fjärde dagen för FAR 30 VM. Det är USA i ledningen. Strandberg ligger tvåa och därefter är det ganska öppna kort. Så det kommer bli en riktigt spännande dag och det är väldigt skiftande vindar. Så egentligen så kan vad som helst hända. Denis Demorkas på Grover Dirty har seglat på toppnivå i FAR 30-klassen i 10 års tid. Hon är regerande världsmästare och stor favorit med sin handplockade proffsbesättning. I take it very seriously. Racing for me is I don't know, I'm a competitive person. And so whenever I'm on the boat, I'm there to do well. Martin Strandberg är skeppare på Team Farbar 2, som nog är det hårdast satsande teamet i Sverige med VM som mål. Bowie Becking har varit professionell seglare i princip hela sitt yrkesliv och bland annat varit skeppare i Volvo Ocean Race och i TP52-klassen. Nu seglar han på amerikanska Barking Mad. Groove Dirty startar som så många gånger tidigare den här regattan längst ner i lä med målet att hitta fri vind direkt. De litar helt på sin båtfart och tar inga onödiga risker. Groovy Dirty leder vid första rundningen. Letto Di Pletto från Halmstad, lättvingskungarna, ligger tvåa. Och strax därefter kommer Orca med Patrik Lindblom vid rodret. Den stora kampen för dagen, den om silvervalören, står huvudsakligen mellan Barking Mad och Farbar 2. Det blir snabbt ganska stora avstånd. Groove Dirty känns helt överlägsen fartmässigt. Vad är deras knep? I think it's experience. Darren has a lot of experience tuning these boats, so he's very well dialed in. Cameron's a great sailor. And we've all had a lot of time on the water. Det går inget vidare för Strandberg. De rundar i mitten av fältet medan Barking Mad har dragit ifrån. Det är relativt jämnt i fältet. Förutom ettan då, som har skaffat sig en rejäl lucka. Fortsätter gå bra för Orca som rundar tvåa vid kryssmärket. Bra går det också för Strandbergs största konkurrent, Barking Mad. De ligger fyra vid rundningen. Allt medan det går sämre och sämre för Strandberg. Hey Cam, Flipper here. Downwind mainsail trimmer on the FAR 30 Groove Dirty. How was the race? Well, we had a great start, won the pin, and were able to be one of the most left boats all day. So the pressure was swinging left and coming left, and we just went from strength to strength. So it's quite good to have won that race in those tricky conditions. We're waiting on the final boats to finish and see if we've already closed it out. Hur laddar man bäst inför finaldagen, tror du? Last evening was crazy, Deneen. Can you please describe the night's events? It started out with cocktails on the dock, uh-huh. And a glass of wine at the hotel, right. And then some cocktails at the restaurant, uh-huh. And then some more cocktails, and then some champagne. And whose birthday was it at midnight? Oh, that's right, it was my birthday. And you're 33 now? Again, yes. Ett stort problem inom segelsporten är att unga jolleseglare ofta tröttnar på segling när de blir äldre. FAR 30 kan vara tillräckligt kul för att hålla kvar dem i sporten. Satsa på ungdomar som har en chans att kunna komma ut och racea på lite hög nivå med en snabb och fräck båt. Min son Pierre då, som är yngst 15 år. Och sen har vi 18, 19, 20 ombord. Ja, satsningen är ju att försöka skapa intresse för just kölbåt och kanske just den här klassen som är på väg upp. Det är väldigt stort intresse både i Sverige och resten av världen. Andra racet skulle bli en riktig rysare. Amerikanska Barking Mad kommer iväg riktigt bra till Strandbergs stora förtret. Groove Dirty har redan säkrat segern och håller tillbaka lite. Barking Mad drygar ut sin ledning på andra kryssen. Och det ser riktigt mörkt ut för Strandberg.
Barking Mad väljer att gå ut på vänsterkanten samtidigt som vinden dör ut helt. Strandberg håller sig mer i mitten på banan och efter en lång väntan så är det de som får vinden först. Vilket betyder att de plockar hem andra platsen och Barking Mad blir trea. Det är jävla bra! Vilken svettig resa. Tack. Martin, en kortis. Hur känns det nu efter den här gaskramande dagen? Ja, det var väldigt nervigt här. Har inte kunnat smälta det riktigt nu, men det känns för bra. Absolut. Ingen protester från Barking? Nej, jag vet inte. Det är det lite man funderar på, men jag har inte hört någonting. Så att, jag hoppas det är okej. I think first of all, Groovy Ducci had a glamour event. Congratulations to them. We had an okay event, we're just not good enough, and of course we were fighting for silver in the last regatta, and then the race committee, we had a nice lead, and then the race committee let a race go on with 90, even 180 degree wind shift, and normally you cancel a race, but for some reason they kept going, and we went from last to nearly, or from first to nearly last, so if you think that's fair, at least it's not my opinion that's fair, and I hope that somebody actually will put a protest in or a request for redress, because it's not the way I should finish a world championship. One, two, three! So this is what it feels like to win. Yes. Tell me about today's racing from your point of view. Well, I was a little nervous going into the first race today, and I don't know, we just managed a beautiful start and going the right way, and it all worked out for us very well. Seglarveckan i Båstad är över och FAR 30 VM är över. Det har varit 4 dagar med helt fantastisk racing. Intensivt har det varit. Det har varit sol och det har varit vind varje dag. Och nästa gång så kommer VM att gå i Newport. Vi hoppas att svenskarna fortsätter att storsatsa och tar medalj då också. Seglingarna Magic Cup presenteras i samarbete med Magic, funktionella drycker.